Aldrig. Skala. Som ni kan se här är bussen skala. Rundvandring på gården. Och nu ska den in i verkstaden. Etanolbuss Scania. Okänd chassibeteckning. 5639. Åh! Oh, det var ju den jag åkte med till kanslihuset i morse. Och man sen ligger vad heter det? Teckning någonting. Och till flygbussen. Ej trafik. Och till flygbussen. Kommer till 160. Bakom ryggen. Wow! Leden är sönder! Den är till 69 26. Och den där också sönder. Vandalisering 69 26. Är det en Scania? B9SA. B9SA. B5L. Tror jag inte att den heter. Jag är två bussar igen. Ofta säger jag flygbuss. Men ibland rullar jag även i linjetrafik. Till och från Umeå Airport flygbussen. Umeå City Airport. Det är det. Välsan. That's it. Zoom lens time. Ah! Jag vet inte om man är med röda kameran. Jag ska inte zooma sådär. That's it.